Vi har haft en del problem sen du började här. Har vi? Det här är tredje gången du sitter här. Dels var det den här episoden på taket. Och sen har vi misshandeln av de som försökte hjälpa ner dig. Tar du din medicin? Och så det här med branden nu. Skulle bara tända en cig. Ja. Men du brände nästan ner skolan. Det är rätt allvarliga saker. Där andra kunnat komma till skada. Vi kommer att diskutera det här tillsammans med din far. Det kommer få allvarliga konsekvenser. Vi kanske borde sticka. Vill du åka hem? Vad är det bara att hur ser du på dig själv?